innan. Intressant att se att Anders Christiansen puttade undan Jeremejeff och garvade lite. Det var ju mycket kramar från Malmö-spelarna till Jeremejeff i spelargången inför. Ja, när han kom hit så sa han ju till oss före matchen, men vi snackade lite grann med honom att det är väldigt speciellt. Det är min första gång här. Jag hade en rätt fin tid faktiskt i Malmö, även om jag inte fick en utväxling som jag hade hoppats på. Christiansen lite mer, mindre kramvänlig mot Jeremejeff i den duellen. Alakim låter spelet gå vidare. Kommer nog att få se att Alakim låter en del tuffa dueller passera så här i början. Det är två förväntade topplag. Mattan är jättefin. Intensiv fotboll, då kommer domaren hålla den i vantvärt. Och det har vi sett i tidigare matcher den här premiäromgången, att domarna har hållit en rätt hög premiärnivå. Ja, och det är ju... Så länge man inte riskerar spelarnas säkerhet så känns det skönt, tycker jag. Christiansen som är navet i Malmö sätter igång för första gången. Windheim som alltid löper på det här sättet. Hittar också in med inlägget som gick mot Tröjstadsson. Backan i spel sätter då fart på Yasin som har Ekpolo som kommer i utsidan. Bra löpning av Ekpolo. Lägger upp för ett vänster. Går vidare Nasir och Mohamed. Yasin finns med, följer med. Möter Safari, håller rundan. Orienterat spel. 1-0 genom Kevin Walker. På Tele2 ger Djurgården en fin start i Allsvenskan 2019. Och blir lite hafsigt ibland kanske, men det vinner en sån sidledspass när laget är på väg fram, så kommer motståndarna med full fart och det ser man. Häcken är kompakta kring sitt eget straffområde. Yasin använder kroppen, tar med sig bollen. Malmö signalerar hans. Domaren låter spelet gå vidare. Yasin som alltså har jobbat med sin lusning från Malmös sida. Inte riktigt. Det är stark när han går in framför Tröjstadsson. Yasin håller rundan i för. Ja, det är en tuff start för Sundsvall. Helt säkert är det så. Jeremejeff är stark i kroppen. Jeremejeff in och det där är Adam Andersson och Falsetas. Och det är en bra inledning från Häcken. Som är på väg att spela sig. Ett halvt år sedan. Öppnar upp lite ytor. Yasin. Inga drar isär försvar, men också det här jobbiga i defensiva jobbet. Yasin in med bollen, men det finns ingen som är där och kan ta i. Här kan det hända något. Det är Paulinho som är på väg fram och Paulinho i drömläget. Paulinho, det är räddning där in. Och räddningen ger retur för Yasin. Ja, skyttekungen modell 2018 får sin första chans 2019. Ja, och han... Innan han går på eget avslut. Han lurade alltså inte Dahlin. Och det är det bäst. Ja, riktigt starkt gjort av Ljungberget igen. Ja, vid linjen och sen tar det på en Häckenförsvarare. Och... Det tar ont men trampar upp igen och då kan istället Yasin kontra möjligtvis. Safari håller undan och stänger den kontringen. Väldigt skickligt rutinerat av Barang Safari. Och Tröjstadsson som... Safari tar hörnan. Lindgren undan. Och det är frispark för Häcken. Alakim, Yasin, Yasin in mot Jeremejeff. Åh, oh, Jeremejeff! Ahmed, men Nilsen följer med i löpningen. Yasin kan inte spela Mohamed framåt. Malmö FF under fjolåret. Båda lagen har matchavgörande spelare som kan komma in och göra det, det lilla extra. Så att skulle inte förvåna mig om det är någon som blir inbytt som avgör det här. När börjar han sätta in honom? Ja, det beror på helt och hållet hur det ser ut de första 15 minuterna. Men Rössler har ju fördelen med bänken. Och det är det här som är konkurrenssituationen. Gör du inte jobbet som förväntat, då blir du utbytt. Sen är det bara att leva med det. Det är inga hard feelings med det. Men så ser en konkurrens. Och klarar du inte av det, då är du på fel nivå. Absolut.
Och som sagt, Mervan Selik i Häcken som har varit liksom bra. Irandus som står där också. Paulinho sätter bollen i djupled. Den är lite för brant, den sticker iväg på den. Yasin görs ner. Oj, ja, då välter han. Nu ska vi se här, tror jag. Yasin välter Tröjstason. Och då ska väl egentligen, då är det Yasin och Tröjstason som kommer att få sig en duvning här av domaren. En rätt hård duell. Så här såg det ut. Det var Yasin mot tre ljusblå. Åtminstone två. Och när de har krokat i varandra, då vänder ju faktiskt Yasin upp och ner på Tröjstason. Spelar vidare Friberg. Mohamed Jeremejev. Snabbare boll. Leverans. Yasin får inte igenom inlägget. Ekpolo som betalat. Durar. Får bollen genom till Yasin. Och så kommer han stickandes också. Men då har Safari sätter där och så är han ruttig. Att vi måste bli bättre på att besegra topplagen på bortaplan. Jag tror det är assisterande som tar den också. Eftersom domaren väntar länge Mohamed Alakim. Yasin är där, Paulinho är där hos... Och då räddar ju Abrahamsson! Det är en magnifik enhandsräddning! Han är en kalasmålvakt för Häcken. Peter Abrahamsson gör en väldigt fin räddning. Och lite efter. Ja, som är varnad i matchen ska vi säga. Levik. Jag tyckte också, jag håller med Andreas Alm, att det var en ganska billig straff den där. Yasin som har ett tryck i löpningen. Men Safari trycker till i ryggen och då är det frispark för Häcken. Och det är ganska heta diskussioner nu med domarna lite överallt på planen. Safari gör ju en liten dragning först där. Yasin igen, så kommer ytterligare en löpning. Jeremejev tar sig in i planen och Yasin spelar bollen slätt inåt bakåt. Och det är nära ett självmål när Malmö blir stressad i tillbaka löp. Ja, vilket hemjobb där, och Tröstason som är den som jagar först Ekpol. Ja, från Berget. Precis som Mörk som ligger på gränsen också till landslaget. Hasse Backe pratar om Johan Dahlin. Abrahamsson kan väl mäta sig med Dahlin där ungefär. Tickar klockan. Ja. Anna. Det var nästan så. Motsvarande match här så tog vi ett snack med Irandus före matchen. Och då var han var inne på att han vill ut. Det är kul att han är tillbaka i spel. Lindheim. Selik igen, den här gången går det via Yasin i slutet. Men när de inte gör det så klarar Häcken ändå av det med en väldigt fin genomförd bortamatch. Men framförallt inhoppet av Daleo Irandust. Det var någonting som var lite mer magi kring det bytet som gav magi dessutom för Häcken. Ja. Dallo Erandus, du ordnade den viktiga kvitteringen. Hur upplevde du det? Nej,